Vi är i Strasbourg idag, men vi har faktiskt precis kommit hem från Västerås och landsmötet där. Vad tycker du om landsmötet som helhet? Det blev ett väldigt, väldigt lyckat, positivt landsmöte. Precis den vitamininjektion som kan förnya Folkpartiets tankegods. Och jag är jättenöjd med det. Vi har ju tagit många steg i väldigt rätt riktning. Och framförallt är jag väldigt imponerad av två sidoorganisationer. Jag är naturligtvis imponerad av partiledaren och partistyrelsen och så, men framförallt är det liberala kvinnor och LUF och liberala studenter som jag tyckte gjorde starkast intryck, och de gjorde väldigt fina inlägg. Det var jätteduktiga debattörer och starka statements. På vilket sätt då? Ja, alltså väldigt tydlig ideologi. Och det kanske blir så att med det nya partiprogrammet så kommer vi att återerövra den ideologiska debatten. För den behöver man ju alltid förnya och förstärka från tid till annan i varje parti. Och jag är glad om det kommer hända i Folkpartiet nu. Vi behöver nog komma tillbaka lite grann till rötterna, men också orientera oss mot framtiden. Och det tror jag att vi har goda chanser att göra nu. Vilket var det viktigaste beslutet ni tog? Jag tyckte att det var väldigt stort med den här samtyckeslagen som ju LUF initierade, och jag försökte hjälpa till så gott som jag kunde med att säga att det är faktiskt jag som gäller, eller nej. Man har rätt att säga ja och säga nej. Och det är ett viktigt paradigmskifte. På det här sättet så får sex en ökad betydelse på det sättet att man är överens. Och på det sättet, när man är överens, då tror jag att sexet också blir bättre. Mm. Och de andra besluten, var det något annat beslut du förvånades över eller som överraskade? Egentligen ingenting som överraskade, men partistyrelsen åkte på väldigt lite stryk. Då kan man ju säga att antingen så var det väldigt väl förankrat, eller också var vi lite försiktiga i landsmötet, jag vet inte. Jag var ju ombud från Uppsala län, och det var väldigt kul att sitta också med alla kollegorna från Uppsala, och jag hade ungdomar runt omkring mig, så jag kände mig som om jag fick en vitamininjektion från det här landsmötet. Var det något beslut du hade velat få igenom som inte gick igenom? Det är på något sätt redan glömt. Nu har vi ett nytt partiprogram och det ska vi jobba med. Och sen så får man lämna en del besvikelser åt sidan. Men det är klart att det vi behöver fundera mycket över under år som kommer, det är det här med riskkapitalbolag och välfärd. Alltså både äldreboenden, sjukhus, vårdinrättningar och också riskkapitalbolag visavi skolor. Mm. Och där vet jag att man vill eftersträva långsiktighet. Men för mig är det ju långsiktighet är en sak, men vi vet att riskkapitalbolag jobbar i 3, 5 eller 7 år. Så att den där jättelånga långsiktigheten kan man aldrig få om man arbetar med riskkapitalister. Och på det här sättet så är de ju utraderade. Det kan jag personligen tycka är lite synd, för att jag tror att det finns många goda saker som de kunde ha fått bidra med. Och jag tycker inte att det är ägarformen eller den juridiska personen som är viktig, utan det är att man kan garantera en särskild kvalitet. Och så det kommer vi nog att komma tillbaka till, tror jag, under dagar som kommer. Vad är styrkan med det nya partiprogrammet? Att det är antaget av landsmötet, naturligtvis. Det har varit ute på remiss. Man har fått... Men vad är styrkan jämfört med andra partier? Jag har inte läst de andra partiernas partiprogram faktiskt. Jag vet vad jag hör hemma och jag håller mig till det. Men jag tror att det är bra. Jag tror att det är anpassat för vår tid. Det känns uppdaterat och bra. Okej, tack så jättemycket. Tack själv. Tack.